så knyter vi åter till våran match här mellan Hammarby på bortaplan mot Sundsvall. Och det där skottet ifrån Kenny Bakircioglu på frispark i den första halvleken. Sen en av de bättre chanserna som slutar i ribban bakom Tommy Naurin. Han föser upp den dit. En bra räddning. Det här är frispark från andra halvlek. Kenny Bakircioglu igen har bra frisparkar. Ja, det är ingen nyhet. Det är riktigt stark och intressant att se. Jag tror det var 63% bollinnehav för Sundsvall, men det var klart överläget för Hammarby vad gäller chanser. Den här är ju... Ja, Aido, Aido. Det där ska vara mål. Det ska vara mål. Ja, det ska vara mål. Det är ett suveränt inlägg och ett bra upphopp. Han tajmar nicken helt perfekt. Det handlar bara om att rikta den på mål egentligen.